Vad har du för spännande här, Anna? Vad jag har för spännande? Du har... Ja, jag tog med mig lite vindruvor och sen har jag lite bananer och wienerbröd här. Jag tänker att vi måste ju fika. Ja, vad bra. Det är ju kulturellt att göra i fika. Ja. Utan fika är ju inte livet så Livet bra är så mycket mer... med fika. Ja, precis. Man saknar någonting när det inte kommer någon fika. Ja, och ordet finns ju bara på svenska också. Så det är ju unikt. Det är svårt att översätta fika på andra språk. Ja, jag sa till någon häromdagen, ja det är någonting att jag har tagit med mig. Säkert från svensk kultur. Precis. Ja, fika. Ja, men ska vi börja då? Ja, men absolut. Varsågod. Så. Det här är spännande. Ja. Wienerbröd. Ja, precis. Nej, men vi har känt varandra i flera år nu, men jag känner att jag kan inte så mycket om din bakgrund. Kan inte du berätta lite där? Vem jag är? Ja. Oj. Jag är ju uppvuxen i Tranås. Och sen flyttade jag till Oskarshamnstrakten då. Först var jag med missionsbåten Shalom. Och sen bodde jag i Oskarshamn och gick gymnasiet där nere. Gick musik. Och sen hade jag ju träffat min man då, Martin. Vi var ju unga, så, som sagt. Ja, och sen kände vi att vi ville göra något utomlands. Så ganska tidigt där vi gifte oss då förstås. Och sen åkte vi ju till Turkiet. Så vi var och bodde i Turkiet i 5 år. Och vi bodde i sydöstra Turkiet. Så vi lärde oss språket och vi lärde oss lite av deras kultur förstås. Och där vi bodde så kan man inte jättemycket engelska och inte mycket tyska och inte franska heller. Så vi hade egentligen bara en möjlighet att kommunicera med folk. Och det var ju genom att vi var tvungna att lära oss språket. Och sen är det givetvis en hjälp också att inte folk kunde engelska och tyska, franska till exempel. För då är man ju väldigt intvingade i att bara fokusera på turkiska och försöka lära sig turkiska. Ja. Så. Men när man är mitt i det så är det ju inte så lätt. Då kan man ta sig på ett panna några gånger och tycka att det är jättejobbigt. Och det är ju nu när man ser tillbaka så har man en annan distans till det. Ja. Så, och det är ju en väldigt spännande erfarenhet att ha med sig. Så. Och efter det så flyttade vi faktiskt hit till Råslet. Så då läste min man och jag läste också lite och vi fick lite barn och sådär. Vi har ju 4 barn. Och även 3 bonusbarn. Vi har varit familjehem här senare år här. Så familjen är ganska stor. Så. Min man jobbade med OM och det gjorde jag också. Så bodde vi här. Och sen köpte vi ett hus precis intill Råslet. Ja. Så vi har ju bott där i många, många år. Och trivs vi väldigt bra med det. Och så. Vi ville egentligen inte lämna Råslet. Utan då fick det bli liksom här i närheten så. För vi gillar mångfalden som är på Råslet. Ja. Kul. Oskarshamn och Tranås. Hade du träffat många nysvenskar eller invandrare under din uppväxt? Ja, jag hade några i min klass. Så man kan säga att det skiljer sig lite. Martin då, min man, han är från landsbygden. Och det fanns väl knappt någon där när han växte upp. Jag då är ju från Tranås då, det var ju stora staden. Så, den är ju inte så stor. Och då hade jag hade ju någon från Finland i min klass och någon från Jugoslavien hette det ju då. Och någon grek. Så lite hade jag i min klass. Men sen blev vi fick ett intresse ganska tidigt. Det var väl en kombination då med att man fick ett missionsintresse. Att man ville ut och se världen och sådär. Så väldigt tidigt så på något sätt så började vi känna väldigt mycket för Mellanöstern. Okay. Och framförallt kanske människor med muslimsk bakgrund. Och vi började läsa ganska mycket böcker och jag gick även en utbildning en kurs på universitetet i Linköping. Så jag läste om islam och jag läste om hur det är för muslimer i Europa. Och det var i samband med Bosnienkriget. Okay. Så vi fördjupade oss ganska mycket i Bosnienproblematiken. Och sådär. Och i samband med detta då, samtidigt då som det var ett krig i Europa
så hade jag möjlighet att läsa om detta. Och då kom det också väldigt många flyktingar till Sverige från Bosnien. Ja. Så jag var ju ung, jag var ju 16-17 år då när jag bodde då i Österbymo då, som jag bodde ett tag. Och då hade jag några grannar som var från Bosnien och som hade kommit till Sverige. Så de började vi umgås med. Och det var ju väldigt givande och spännande. Och året innan jag flyttade till Österbymo så hade jag faktiskt bodde jag i Oskarshamnstrakten. Och då var jag ganska mycket och besökte en flyktingförläggning som var där. Och då var det också väldigt mycket från Bosnien där. Ja. Så man lärde känna några där och man bjöd hem lite folk och lite ungdomar som var i min egen ålder. Så det började ganska tidigt intresset för andra människor från olika länder och olika kulturer. Okay. Och kulturmötet som man hade där var ju fantastiskt liksom. Så man bjöd dem på mat och man försökte lära deras språk. Nu kan jag inte ett ord bosniska, men jag vet att vi satt och övade liksom veckodagarna och lite sådär och försökte lära oss och försöka förstå dem och samtidigt som att de försökte förstå oss. Så det var väl de första mötena kan man nog säga. Att lite dels i min klass då när jag gick i skolan, grundskolan. Men ganska snabbt sen när man var 16-17 år. Så. Och sen blev det givetvis mycket Turkiet då. Vi flyttade till Turkiet då när jag var 22 tror jag. Bodde då där och då läste vi språk och kultur på en skola där. Och när man kommer till ett nytt land så är det ju liksom fantastiskt. Vi hade ju sett fram emot detta. Att komma dit så liksom i de första månaderna var ju liksom allt fantastiskt. Nu är vi äntligen här och man liksom, människorna var helt fantastiska tyckte man. Är givetvis fortfarande. Men sen efter ett tag så börjar man ju liksom liksom, varför gör de så här och varför är det så här och man går in då i det här då som man kallar för kulturkrock och i den här processen då, även att man bor utomlands så helt plötsligt så blir man ju väldigt, väldigt svensk då. För man tycker det är väldigt, väldigt jobbigt att möta den andra kulturen då. Och man vet inte riktigt vad man ska göra av sig själv. Och det är svårt att sätta ord på det för man liksom har aldrig varit med om detta innan. Så jag vet att det var ju väldigt svettiga månader ett tag där man försökte kämpa med språket och lära sig språket och sen var det i Mellanöstern så är det ju väldigt lätt att få ta kontakt med människor. Det är ju superlätt och de var nyfikna på oss och det var ju folk hela tiden och så fort vi gick ut liksom så var det ju hej do you speak English? Can I speak with you? Hela tiden och till slut blir man ju väldigt trött på det där också att man inte kan vara så anonym så. Och sen samtidigt så blir man ju väldigt svensk. Man liksom rycker till så fort man ser en Volvo-bil och om man pratar med någon som kanske kan prata eller lite fotbollslack då, för det är liksom universalt att prata om fotboll. Och då liksom, känner ni till Zlatan och känner ni till den här och det var väl någon fotbollsspelare, någon svensk som tror jag Kenneth Andersson tror han hette. Okay. Som spelade i ett turkiskt lag. Så då hade man alltid lite där man kunde prata om och sådär. Och man blev ju väldigt stolt och sådär. Och det var ju viktigt tyckte vi att man skulle laga svensk mat. Och även att den bodde i Turkiet. Och för man ville liksom behålla svenskheten på något sätt. Så man liksom gjorde ju svenska köttbullar. Och man letade ibland i butikerna där efter svenska saker. Och det var ju inte så lätt att hitta. Men sen till slut efter ett tag så vandrar man ju ut på andra sidan. Och då är man ju kanske i en ny fas där man kanske upplever att men den svenska kulturen kanske inte är normen. Det kanske inte är det som är liksom utgångspunkten. Utan jag kan ta lite från den turkiska kulturen, jag kan ta lite från den arabiska kulturen, jag kan ta lite från svenska kulturen också och behålla det som är bra. Så idag så känner jag mig väldigt blandad. Så jag känner mig absolut inte ursvensk om man nu säger det ordet så. Utan jag är ju
lite halv, brukar jag säga ibland. Jag är lite halv, sa jag sådär. Men då var det någon som sa till mig, du ska inte säga att du är halv, du ska säga att du är dubbel. Bra perspektiv där. Ja, och det är ju så att man har fått med den svenska kulturen och sen har man levt och rört sig mycket i Mellanöstern och i Turkiet i vårt fall. Och de har ju fått med sig mycket av det. Så man är ju dubbel och det är ju faktiskt en förmån i att världen ser ju annorlunda ut nu. Just att det är så mycket mångkulturellt. Och att när fler människor får tag i detta, att man kan vara dubbel, så tror jag att man kan lösa ganska mycket. Så desto mer man håller fast vid sina egna grejer, egna traditioner och har svårt att möta den andra, så blir det ju utmaningar. Så. Men om man kan släppa lite på det och våga släppa in varandra, så blir det ju fantastiskt i denna härliga mångfald som ändå är. Så. Och vad tyckte du mest om med Turkiet? Ja, men det är ju Turkiet som land. Alltså klimatet är ju jättehärligt och jag gillar värme och sol. Så det är ju jättehärligt. Men just att mötet med människan står ju så mycket högre än vad det gör i Sverige. Det är ju, vi brukar prata att i Mellanöstern är gruppkultur och här i Sverige är det ju individkultur. Så. Och det finns ju både nackdelar i båda förstås. Så. Men det är ganska okomplicerat att lära känna folk i Mellanöstern. Man hjälper varandra, man är en del i en familj, sen är det storfamiljen och sen är det grannar. Man är alltid med i ett sammanhang. Så. Och i de flesta fall så kanske det är ändå ett positivt sammanhang. Sen tyvärr så är det ju så att det finns kanske dåliga erfarenheter av det också. Men det är ju likadant i Sverige också. Det finns ju massa dåliga exempel i vår kultur också. Så man kan ju inte bara säga liksom att men den här kulturen är fel och den är konstig och det är bara dumt. Så, utan man får ju plocka ut russinen ur kakan. Så. Och här i Sverige pratar vi väldigt mycket om ensamhet. För det är ju, alltså, vi uppfostrar ju våra barn och automatiskt till att bli ganska starka individer så, och fatta egna beslut. Du får välja vad du vill bli och vi matas ganska tidigt med detta att de till exempel frågan vad vill du bli när du blir stor? Ja, precis. Ja. Och då drömmer ju alla barn om att de ska bli läkare eller köra brandbil eller räddningstjänsten och så vidare. Så. Och det matar vi in dem i Mellanöstern då, till både för- och nackdel då. Så kanske inte barnen behöver tänka så mycket där, för det finns oftast en liten gjuten väg. Det finns upptrampade spår där de förväntas att göra. Oftast kanske äldste sonen tar över gården eller äldste sonen tar över liksom skomakeriet efter pappan. Och man behöver inte riktigt fundera på det här. Sen finns det givetvis då återigen för- och nackdelar med detta. Så. Men just den här ensamheten som finns i Sverige, den kanske man inte riktigt ser i Mellanöstern faktiskt. Man tar hand om varandra och man är inte ensam på samma sätt. Det finns nästan inga, där vi bodde så fanns nästan inga ettor. Det finns inga ettor i lägenhetsform, utan det är ju stora lägenheter för man bor ju tillsammans. Med familjen. Med familjen och oftast är det generationsboende också. Nu är det ju ett tag sedan vi bodde, så saker har ju säkert förändrats en del också. Och det är skillnad. I Sverige är det ju ganska homogent. Om man kommer från Kiruna eller om man är från Österbymo, en liten stad, Ydre kommun. Eller om man får Tranås, Göteborg, Stockholm, Malmö. Så det är ganska liknande kulturella saker. Men i Turkiet och i Mellanöstern så är det ganska stor skillnad mellan stad och by. Bor man i en stad så är det en viss typ av kultur. Och bor man på landsbygden så är det olika. Så det skiljer sig mer. Så jag vet när vi brukar flyga hem då till Sverige, så upplevde vi ju en större skillnad av att flyga från våra städer där vi bodde i sydöstra Turkiet, och så kom vi till Istanbul. Liksom, nu kom vi hem, kände vi när vi var i Istanbul, för det var så likt Europakulturen och kanske den kulturen som är i Sverige. Så även att vi var ju absolut inte hemma. Men det är att det är mycket mer skillnad. Man lever lite annorlunda på landsbygden och de små städerna. På vilket sätt var det lik Sverige i Istanbul? Nej, men i Istanbul så är det ju det är ju en stad som ligger både på Europa och Asien. Och den är ju väldigt mycket präglad av Europa, i alla fall då. Det är klart, nu vi ska inte gå in och prata politik så. Då kan det sluta illa här. Så. Nej, men alltså,
Man är ju mycket mer anonym. Istanbul är ju en världsmetropol på kanske 15-20 miljoner invånare. Man hälsar inte på varandra, man känner inte varandra i trappuppgångarna om man bor i ett hus. Och det är ju så det ser ut här i Sverige. Vi bor på, nu bor jag inte på Råslet, men när man bodde på Råslet, man hade inte riktigt koll på vilka som bodde i trappuppgången. Man kanske försökte då att ha koll, men folk tyckte nästan att man var konstig när man hälsade på varandra eller sådär, för det gör man inte riktigt i Sverige. Men i Mellanöstern, eller där vi bodde, liksom, då hade man ju full koll på vilka som bodde i sin trappuppgång, och man hälsar liksom när man går på kvartersbutiken och man lär känna grannarna och sådär. Och det gör man inte riktigt kanske i Istanbul, och då liknar ju Istanbul kanske mer den svenska kulturen. Så. Även att det finns väldigt mycket turkisk kultur där också givetvis. Men de är ju oerhört gästvänliga. Oerhört gästvänliga. Och hjälpsamma och måna och tillmötesgående, och är oftast väldigt lösningsfokuserade som kultur. Liksom att är det någon som har ett problem, men då löser vi det tillsammans. Här förlitar vi oss på staten. Staten tar hand om mig och staten ska liksom göra allting. Så, men där är finns det ju inte lika stark på det sättet. Utan det är ju annorlunda. Så. Och att man hjälps åt. För här är det ju liksom, Sverige är ju ett sekulariserat land. Och många är ju väldigt ensamma. Ofrivilligt ensamma. Och då blir det kanske ganska jobbigt. För det finns ju inte kanske det nätverket. Och inte kanske det här kulturen då, som gör att man kanske tar hand om varandra. Och att där vi bodde så är det ju otänkbart att bo själv. Det gör man ju inte. Jag flyttade hemifrån när jag var 16. Så jag var ju ganska van att bo själv och ta hand om mig själv. Så. Och när jag sa det nere i Turkiet så tyckte de, vad är din familj? Vad är din familj? Sådär. Tyckte det var jättekonstigt. Men så är det ju i Sverige. Vi är starka individer, vi vill klara oss själva. Och oftast går det jättebra. Så. Men när det kanske krisar i livet så blir det kanske tuffare i Sverige. För att man kanske inte har det här kanske nätverket. Och att man ska klara allting själv. Så. Och i Mellanöstern är det ju oftast ganska mycket tvärtom då. Men vad hjälpte ni er, eller för ni var två, så du och er, när ni kom till Turkiet, att flytta in och lära er språket? Och Vad som hjälpte oss? Nej, men det var ju öppna armar från våra grannar. Det var ju när vi flyttade in dit, vi hade ju ingenting. Vi hade 2 resväskor med oss, en gitarr och en fiol. Det var ju 20 kilo som vi hade fått med oss på flyget. Och så fick vi tag på en lägenhet som vi började hyra, och den var ju helt tom. Det fanns ju ingenting i den. Det fanns inte spis. Det fanns inte så att vi kunde ha varmvatten. Ingen tvättmaskin. Till skillnad också, för det är ju annorlunda i Sverige. I Sverige ingår ju det. Spisen och tvättmaskinen ingår ju liksom i hyran och köksfläkten och så. Här fick vi ju liksom, nu ska vi börja köpa det. Och vi hade ju ingen säng, och vi kunde ju knappt ingen turkiska, så vi fick ju gå ut och försöka leta möbler och köpa. Och som sagt, ingen kunde ju engelska. Och vi försökte kommunicera där med ordbok och grejer. Så. Och på något sätt så började vi få hem lite möbler. Och samtidigt med detta så kom ju våra grannar. Hatice och Ibrahim som bodde under oss i Turkiet. De var ju liksom hos oss och hjälpte oss i dygnet runt nästan. De delade med sig av sin porslin. För vi hade ju inga bestick, inga tallrikar. Vi kunde inte ens äta. Vi hade ingenting att sitta på. De bar upp sina trädgårdsmöbler och de hjälpte oss installera tvättmaskinen och så, och de skruvar och höll på och grejer. Och Hatice, frugan i huset, hon gjorde ju mat och grejer och delade med sig. Och där började ju en fantastisk vänskap. De hade ju 2 barn då när vi bodde där. Och de tog ju hand om oss. Var det någonting som vi behövde hjälp med så var det ju till Ibrahim och Hatice som vi fick hjälp av. Och även grannfamiljen intill, familjen Demir. Och den familjen var lite fattigare. I den här staden där vi bodde först så var det också att det var många människor som hade kommit från mer östra Turkiet och liksom i Skenderun så vi bodde i. För att det kanske var ännu mer fattigare österut. Så hade man kanske försökt att flytta och försöka få ett kanske bättre liv. Så det var många som hade liksom
kommit från östra Turkiet. Och då hade kanske inte livet blivit som de hade tänkt sig. Utan det var ganska tufft och det var jobbigt och svårt ekonomiskt. Och de bodde ju väldigt, väldigt enkelt. Och de hade också väldigt många barn. Och de hade ju barn då som vi... De var lite yngre än oss då. Och de gick ju i skolan. Och de hjälpte oss med turkiskan och de rättade våra läxor och vi satt och pratade och vi delade melon tillsammans och de tyckte det var så och det var ju uppskattat givetvis åt båda hållen. Det var en fantastisk tid. Så vi fick ju oerhört mycket stöd och hjälp. Och då tänker jag så här, när en flykting kommer liksom till Sverige, det som vi var med i Turkiet, det händer ju tyvärr inte här. Och vi behöver bli mycket, mycket bättre att ta emot och bjuda in och lära känna nysvenskar och flyktingar som kommer hit. För de är ju också så vana vid ett nätverk där de är i ett större sammanhang. De har sin familj, de har storfamiljen och sen har de massa i sitt grannskap. Och sen när de kommer hit så slår det ju nästan dubbelt. Det slår dubbelt på dem i det här med ensamhet. Och oftast är det ju så att de bara vill ju lära känna svenskar. Och liksom öva sin lilla svenska som de kan och dela med sig och sådär. Men det blir lite svårt för generellt då så är ju kanske vi i Sverige lite mer reserverade, tyvärr. Jag tyckte det var intressant när du sa att det var vänner i Turkiet som har hjälpt dig, hjälpt er att komma in. För mig när jag flyttade hit, det hjälpte mig så mycket att jag hade svenskar runt omkring mig som, fast jag kunde inte prata svenska i början, men att jag fick höra svenska hela tiden. Ja, precis. Jag blev lite trött på det, men det hjälpte mycket när man ska lära sig ett språk. Men också det här med, du vet när man flyttar till ett nytt land, om det var typ Storbritannien där man kunde engelska. Det finns så många saker som man inte känner till bara för att man inte växt upp där. Som är naturliga grejer för de som är där. De tänker inte på att man gör så här. Och man behöver någon som kan hjälpa man att komma in i kulturen, förstå vad man ska göra egentligen. Du faktiskt håller på med en väldigt intressant grej. Precis, jag har ju precis börjat jobba med Bilda i ett projekt som heter Familjekompis. Där tanken är att man på något sätt skapar de här mötena. En nysvensk familj eller person matchas ihop med en mer etablerad person eller familj. För att skapa de här mötena. Ja. För tyvärr, i Mellanöstern så behöver man inte ha familjekompis. För det funkar ju ändå i de flesta fall. Ja. Men i Sverige så blir det svårare. Och då behöver man kanske ha en möjlighet. Och då är det här en möjlighet att signa upp sig för att vara en familjekompis från båda hållen så att säga. Och sen arrangerar man ett möte tillsammans, en träff helt enkelt där man delar mat. Bilda brukar köpa pizza då till exempel. Och man börjar lära känna varandra. Och sen då förhoppningsvis då så ska det bli flera träffar då där de får utforska varandra och förhoppningsvis bli vänner för livet. Så det jobbar jag med. Sen jobbar jag ju även med socialtjänsten. Så jag jobbar ju mycket med ensamkommande flyktingar. Så jag får ju väldigt mycket från mitt jobb också det här. Och då är det många från Afghanistan har det varit. En del från Syrien, Eritrea, Etiopien, Somalia. Som man har fått möjlighet att jobba med. Och kanske någon enstaka från Ukraina också faktiskt. Så det är väldigt, väldigt spännande. Så man känner sig väldigt hemma när man jobbar med den här målgruppen också. Dels för att man har gjort den här egna resan till Mellanöstern och bott i Mellanöstern några år. Ja, precis. Så känner man sig väldigt hemma när man rör sig bland de här från Afrika eller från Afghanistan, Iran. För det är lite liknande kulturer. Så. Men för du sa lite innan att du är dubbel nu. Vad har du fått från andra kulturer? Nej, men jag tänker ju att jag gillar ju möten med människor, så det är ju någonting som jag har lärt mig mer, att det är väldigt betydelsefullt att sträcka ut sin hand till folk som kanske är nya i Sverige och att det betyder väldigt mycket och försöka vara med och hjälpa dem skapa ett nätverk. För de har ju ingenting, när de kommer hit så är de ju helt ensamma.
Och då är ju en av utmaningarna liksom att försöka lära dem, eller så att de får tag på ett nätverk. Så. Och det kan man göra genom kanske olika idrottsföreningar. Det finns massa olika café i hela världen, till exempel olika språkcaféer. Råslet har ju också ett språkcafé där folk kan få komma och liksom testa sin svenska, lära känna någon, komma utanför sitt rum, sin lägenhet, sitt hus. Och jag tänker också, ju fortare man gör de här små kanske djärva stegen, för det är ju kanske lite läskigt det här, desto bättre är det. Om man har bott i Sverige kanske i 10-15 år och kanske inte känner så många svenskar, då är det ju svårt kanske att lära känna svenskar. Så det är just i början, tänker jag, som är väldigt, väldigt viktigt. Jag hörde då i samband med att jag jobbar med familjekompisar, så hörde jag att i flyktingmottagningen i Norge och i Danmark, då har man automatiskt att man får kontakt då med en dansk familj eller en norsk familj direkt när man kommer. Så fort man är liksom ny i landet i en asylprocess, så kopplas man till liksom en etablerad dansk familj eller en dansk person, och likadant i Norge. Och det är ju som du säger, som du nämnde när du var ny i Sverige, du berättade ju om att det var viktigt att vara med och känna med mycket svenskar, även att det kanske var väldigt jobbigt just då att bara liksom höra svenska hela tiden. Ja, precis. Och man blir nästan tokig. Men det är ju så mycket samhällskunskap som ska in, för det är ju väldigt annorlunda. Det är ju massa saker som vi gör automatiskt och som vi känner till helt automatiskt för att vi är uppvuxna här och vi vet hur det funkar i Sverige. Och här finns det ju luckor då förstås när man är ny i landet, och det här bör man ju liksom alla krafter liksom hjälpa till så att man får en bättre förståelse av det svenska samhället. Så. Och här är det ju en resa, tänker jag. Det är ju inte det att alla som kommer hit att de ska liksom bli ursvenskar, att de ska bli jättesvenska. Men de ska kunna laborera i båda kulturerna. Och bli det här dubbla faktiskt. Berikare av att kunna ha med sig en ursprungskultur. Men också vara med i en ny kultur. Och att kunna vandra däremellan. Och vara en del liksom. För det är då man upplever också att man känner sig hemma. Tänker jag. Desto mer man får förståelse för den andra kulturen. För desto mer man kanske då isolerar sig. Kanske drar sig undan. Då blir det ju kanske att man hamnar kanske i utanförskap. I ensamhet. Och då blir det ju så mycket svårare allting. Så nätverk är ju superviktigt. Ja. Så. Har du någon gång blivit överraskad av hur du förändrats? Till exempel, jag kommer ihåg för många år sedan. Jag hade varit i Sverige i kanske 1,5-2 år. Så det var inte jättelänge. Nej, inte ens det. Det var mindre än 1 år. Vi var på kontoret, hade ätit mat tillsammans. Någon soppa eller någonting. Och en kvinna från Schweiz kom in där. Och hon var jätteirriterad, för hon alltid sa, men varför lämnar de tillbaka, eller lämnar de mat till en köttbulle kvar eller sånt. Och hon sa, men det finns bara en sked soppa här, varför har ni lämnat den? Vill inte någon ha den? Och jag tänkte, det var kanske jag kom på att jag hade tänkt att ta om lite mat och såg att det var inte mycket kvar. Så jag tog bara en halv av det som var i kastrullen. Och jag tänkte, vad gjorde jag? Jag kunde inte ta den sista. Och det är inte något som jag har växt upp med. Om det är mat så tar man tills det är slut. Ja, just det. Inte ens 1 år. Och jag hade redan tagit emot den här svenska grejen. Precis. Den psykologiska biten som att ta en halv. Även om det var typ så mycket att man ska lämna i kastrullen. Så har du någon gång stött på någonting, men det här är inte svenskt, det är en väldigt turkisk grej som jag håller på med nu. Jo, men man kan ju nästan säga att man går in i olika roller. Så, i mitt nätverk så känner jag ju väldigt många människor från Mellanöstern, och ibland då när vi är hemma hos varandra. Till exempel om jag går hem till en familj som är från ett annat land, fast jag kanske har bott i Sverige länge. Då blir det ju automatiskt att jag hamnar ju alltid i köket. Och min man kanske hamnar inne med mannen i vardagsrummet. Då går jag in i den kulturella rollen här, för jag vet hur man ska bete sig. Eller jag försöker i alla fall. Jag tror att jag vet hur man ska bete sig.
Jag är absolut inget proffs. Så man har ju lite olika roller, tänker jag. Ibland då, när man är då i de här sammanhangen där det finns människor från andra länder, så då är man på ett visst sätt. För man vet att det är mer separat mellan kvinnor och män. Och det är givet då att som frun i huset och att hon har ju ansvar för maten och sådär. Och då blir det ju att jag gör likadant liksom. Då kanske man hjälper till i köket där man kanske plockar fram någonting och man plockar undan disken tillsammans och man diskar tillsammans och sådär. Så. Men om jag går hem till en svensk familj, om jag skulle göra det i en svensk familj, så kanske de skulle tycka att jag är jättekonstig. För då är det lite mer det här formella, att man blir hembjuden till någon. Då har liksom de redan förberett all maten innan, allt är på bordet redan serverat och man kommer och sätter sig vid bordet liksom. Men i Mellanöstern så är det kanske på ett annat sätt. Och då tänker jag att man är i lite olika roller då, för det är lite så man är på jobbet också, tänker jag. Man går in i sin roll här, för nu just nu är det många från Afghanistan som vi har på vårt boende där jag jobbar. Och då taggar ju liksom den turkiska kulturen och det jag har med mig från Turkiet taggar ju igång där när jag är där. Wow. Till exempel. Så. Hur skulle du tipsa svenskar att, du vet, ibland är folk intresserade av att träffa andra men inte riktigt säkert hur de ska göra det eller hur de skulle ta sig förbi sina rädslor? Jag tänker att vad kan gå fel? Alltså det kan ju inte gå fel. Ja. Om man vänder på det. Ibland så kanske vi väldigt svenska tänker att det kan bli fel och man gör bort sig och det blir inte bra. Ja, men frågan är, vad är det som kan gå fel? Vad är det som kan gå fel om du som etablerad svensk i Sverige skulle ta en kontakt med dina grannar som är från Syrien till exempel? Det är ju ingenting som kan gå fel. De skulle bara uppskatta det. Och det blir egentligen bara glada skratt. Om man skulle göra någonting. Jag vet till exempel i början när jag bodde i Turkiet. Då var det alltid, vi hälsade på väldigt mycket i våra grannar givetvis. Och man sprang till varandra fram och tillbaka. Och i början då. I den svenska kulturen så är det att man tar ju hand. Man hälsar så här, hej, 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 hej. Och så går man liksom laget runt liksom, hej, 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 hej. Ja. Och det gjorde jag ju. Och sen, och de liksom hälsar ju på mig då, både kvinnor och män. Och så efter ett tag så förstår man, nej men man ser ju att de här männen blir lite obekväma faktiskt när jag hälsar på dem. Oj. Och sen efter ett tag så fattar man ju det. Men det är inte så, jag kan inte göra det. Det är så. Det är inte liksom kulturellt korrekt att göra det. Utan istället så blir det att man hälsar liksom på männen lite mer på avstånd. Kanske med handen på hjärtat och så. Hej, hej. Så det tog ju ett tag liksom. Och det är klart, där gjorde jag ju liksom kanske då kulturellt fel. Att jag gick där efter min man här och hälsade på alla. Liksom alla Teise och alla Anja. Hej, hej. Och de blev liksom obekväma i den situationen. Men sen, det hände ju ingenting. Ja. De förstod ju liksom att jag kanske inte visste det. Ja, precis. Och de ville ju inte vara oförskämda att inte sträcka fram sin hand heller. Men sen efter liksom ett tag i landet så börjar man ju förstå det där. Nej men just det. Så kanske jag inte ska göra. Men däremot om de kommer hit till Sverige så är det ju i och med att hälsa är ju en väldigt stark grej i vårt land. Så det är ju någonting som man verkligen vill att de ska kunna göra. Ja. För nu då är de ju på våran spelplan. Ja, precis. Så. Men då var jag ju på deras spelplan. Då ska jag ju anpassa mig efter dem. Så att det inte blir en massa konstigheter eller kulturkrockar för dem, så att säga. Det är så mycket man kan berätta från sina upplevelser kanske. Hade du någon berättelse du ville dela som du inte delat än? Det var ingen tvingelse så, men jag tänkte på det. En grej som jag brukar prata om när jag pratar om kultur och integration. Det är ju liksom i början i Turkiet då när vi inte kunde någon turkiska. Och sen skulle vi äta tillsammans med våra grannar. Och så hade jag köpt en vattenmelon.
Och i Sverige då, nu äter vi väldigt mycket vattenmelon i Sverige också, men kanske för 25 år sedan så kanske man inte gjorde det på samma sätt. Så. Och då är de ju gigantiska i Turkiet, de är ju superstora liksom. De är liksom, väger mycket och är stora. Så jag gick ut med den där vattenmelon och skulle skära den. Och sen grannfrun då givetvis följer med mig ut i köket och Hatice. Och jag står där med en kniv och jag är lite nervös. För det är liksom, hur ska jag liksom bemästra den här stora vattenmelonen som är gigantisk? Och jag börjar med kniven där lite. Och sen kommer ju hon där med bullröm bredvid. Nej men så där kan du ju inte skära en vattenmelon. Så där kan du ju inte göra. Nej men låt mig göra det. Och hon då givetvis, hon är ju proffs på detta. Hon är ju från Turkiet, hon är uppvuxen i Turkiet. Hon har handskas med många vattenmeloner. Och det ska göras exakt på hennes sätt. Och jag känner mig lite sådär, nästan lite förnärmad. Ja men hallå, det är ju mitt kök och mitt hem. Det är jag som bjuder. Ja, men jag kan säkert ändå liksom, även att det var en stor melon, så var det lite klur att skära i. Så, i alla fall. Och det där har jag tänkt på sen, att ibland så är det ju så att vi vill ju göra sakerna på vårt sätt, på mitt sätt, på min kultursätt. Och det är ju det som vi tror är normen. Så att det måste gå till på det här sättet. Man kan inte göra det på något annat sätt, även att målet blir detsamma. Så. Och det har jag tänkt på ganska mycket. Den här vattenmelonen, även om jag inte skärde upp den då på det kanske då, om det finns ett svenskt sätt att dela en vattenmelon på. I det här fallet då blir det att Hatice då skar upp melonen. Och det där är ju lite en resa att göra, att komma fram till. Nu handlar det om som en banal grej att skära en vattenmelon. Men målet är att vi ska äta en vattenmelon och den ska skäras upp. Ja. Sättet jag gör det på kanske inte spelar så stor roll. Och det är ju dit vi bör komma när det gäller att prata om kulturmöten. Så, till exempel hur vi ska hälsa på varandra, hur man ska prata, hur man ska sitta och sådär, hur man ska bete sig. Så. Målet är samma, att vi ska liksom kunna mötas, tänker jag. Och att det där är målet. Sen kanske det liksom blir lite olika på vägen dit. Så. Och just också att man lär sig själv, tror jag, att som sagt, Sverige är ett litet land och Sverige är inte världsmetropolen. Svenska kulturen är liksom inte utgångspunkten för allt som man ska liksom jämföra med. Så, utan man gör ju någon form av anpassning där liksom, och kommer fram till att det finns massa saker i den svenska kulturen som är jättebra. Ja. Och det behåller jag. Men det finns också saker som kanske inte som är mindre bra i den svenska kulturen. Till exempel möten med människor. Att man inte hälsar på folk som bor i trappuppgången. Eller till exempel. Eller att man hälsar inte på den man sitter jämte på bussen. Eller, och så vidare. Det är ju inte så positivt egentligen. Och då kanske vi behöver ta in det från Mellanöstern. Så att säga, eller från andra länder. Ja. Så den här vattenmelonen brukar jag liksom berätta om den här. Att det kändes jättekonstigt när hon kom in där inrusande i mitt kök, i mitt hem, i mitt revir. Ja. Och jag ville göra det på mitt svenska sätt. Ja. Och hon då gjorde det på ett helt annat sätt. Och sen blev det jättebra. Så jag tänker också i mötet då, som du frågade innan här, till kanske ny svenska som kanske undrar hur man ska göra. Ja, men det kan inte bli fel. Det är bara att köra, gilla läget och sen skratta. Så. Precis. Ja. Och ta med det lite flexibilitet i din handväska och lite öppenhet. Så du kan ju stoppa i massa saker i din... Om du stoppar i grejer som att nej, men jag ska inte ändra på mig, att mitt sätt är det bästa. Ja, men då blir ju mötena kanske inte så bra. Men om du stoppar med flexibilitet, öppenhet, vänlighet, leende på läpparna, skratt, då blir de här mötena väldigt, väldigt härliga. Och det var ju så det började för mig. När jag liksom knackade på familjen Hassan Begovic i Österbemo på Ydregatan 2A eller något sånt där. Jag bodde grannar med dem. Och vi började umgås med dem. Ja. Vi kunde inte deras språk. De kunde väldigt lite svenska. Ja. Men vi umgicks. Hade jättetrevligt. De bjöd på mat och de kom till oss. Och de hade 2 tonårsbarn som vi liksom var nästan jämngamla med, som man liksom började umgås med. Så. En sak som jag kom på nu att jag hade inte frågat innan. För som du sa innan så har ni haft 3
Inte Ja, fosterbarn. familjehem, ja. Mm. Ja, med familjehem. Ja. Varför valde du att göra det? Och varför valde du ni svenskar? För man kan också göra det som med svenskar. Ja, precis. Ja. Nej, men innerst inne då så har jag alltid känt att man skulle vilja göra skillnad för någon människa som kanske har det väldigt jobbigt i sitt liv. Så jag har alltid haft en tanke att om jag kan vara med och hjälpa en människa som har någon form av kris eller lever i utsatthet, utanförskap eller någonting, så skulle jag gärna vilja göra det och vara kanske med och göra en skillnad för den personen. Och det handlar ju egentligen tillbaka till min egen bakgrund. Vi behöver inte prata om det så mycket, men min bakgrund är ganska rörig. Så när jag bodde hemma i Tranås då, hos mina föräldrar, så ja, det var ju ganska många saker som inte funkar så jättebra. Så jag har med mig ganska mycket, inte för att gå in så djupt på detta. Så hade jag ju önskat kanske till och med att få lämna min familj för att det var ganska krisartat. Och jag hade väl ingen möjlighet, man visste inte hur man skulle göra. Så någonstans liksom långt där inne så kände jag, men när jag blir vuxen och när jag blir lite äldre, tänk om jag kunde få vara med och hjälpa en utsatt person på något sätt. Ja, men som sagt, vi hade ju bott i Turkiet, vi flyttade till Råslätt, vi utbildade oss lite, vi jobbade med OM och fram och tillbaka. Så där fanns det hela tiden med. Och sen fick jag ett telefonsamtal från en i OM då, som också blev min chef sen. Som då skulle starta upp ett HVB för just ensamkommande. Och det här var ju 2015. Okay, yeah. Och det var också en sån här tanke som jag hade haft, att det vore väldigt spännande att få jobba med flyktingar. Och så kom det här telefonsamtalet. Och det är klart att jag säger ja. Ja. Så då börjar jag jobba med detta. Så. Och i samband med detta, det här är alltså... vi kommer ju alla ihåg år 2015 som ett väldigt speciellt år. Eller jag minns det här året med glädje. Men det är klart att det fanns ju utmaningar också när det var så många som kom till Sverige. Så. Och i samband med detta så var det ju en incident då, eller ett litet barn som drunknade från en båt mellan Turkiet och Grekland. Just det, okay. Och som flöt i land på de vackra då, turkiska stränderna utanför eller söder om Izmir. Och det är ju på de här stränderna som man har gått. Vi bodde ju inte i den här regionen, men vi var ju där ibland. Så man var ju på de här stränderna och liksom njöt och liksom livet lekte. Och sen tragik liksom. En båt går under, människor flyr för sina liv mot en bättre framtid förhoppningsvis. Men båten sjunker. Och så blir det här en jättegrej i hela världen. Aylan tror jag han hette, den här lilla barnet. Där liksom han dog, han drunknade. Och man ser liksom hur de liksom, det är den turkiska militären eller polisen då som liksom bär honom då. Och han ser ju liksom oskadd ut, men han är ju död, han har ju drunknat. Och den där bilden, den satte sig i mitt liv här, för den tog tag i mig. Här flyr människor från krig och elände, och det finns ju heller inga garantier liksom att båtfärden då mellan kanske då Turkiet, Grekland eller Afrika, Europa, att den ska vara säker. Men de gör ändå det för att livet att stanna kvar är så fast mycket tyngre. Så. Och i samband med det då ringde jag faktiskt till kommunen om att vi vill gärna bli familjehem. Så. Och då var vi ju med i en stor utredning först. Det är ju så man gör i kommunen här i Sverige. Att man utreds då i familjehem. Så det var ju flera intervjuer och långa intervjuer och hembesök. Och de intervjuade våra barn. Kollade i vårt hus om vi hade plats och sådär. Och sen fick vi någon förfrågan, och första förfrågan tackade vi nej till faktiskt. Och sen kom det en förfrågan till då. Så Amir kom till oss då våren 2016. Och bodde hos oss. Och han var ju 14 år när han kom till oss. Och det kändes ju väldigt naturligt och väldigt meningsfullt att få ha honom i vårt hus. Så han bodde hos oss i 3 år. Och sen det sista året med Amir så hade vi även en kille som hette Asef som bodde hos oss i ett år. Och det är också där liksom, han hade ingenstans att ta vägen. Han hade ingenstans att bo. Och vad gör man? Och det här var en grabb som
Ja. Nej, det fick bli så att han fick flytta in. Sen hade vi några år som paus. Sen blev de lite äldre och så de flyttade vidare. Så. Men sen hade vi även en papperslös, kan man säga, en annan kille som bodde hos oss ett halvår här för ganska nyligen. Som också, i princip bostadslös och hade inga pengar och hade ingen möjlighet att hitta något boende. Och en väldigt svår och tuff asylprocess. Så. Och kunna vara med och ge ett hem till en sån här är ju fantastiskt, tänker jag. Så. Och igår, 2 av dem är ju i Sverige fortfarande, eller de har ju uppehållstillstånd då. Vi träffas ibland och de är ju med i våran familj och det är ju en fantastisk trevligt och meningsfullt på alla sätt och vis att få vara med och följa deras resa i Sverige. Och jag önskar att fler kunde göra detta faktiskt, för det är ju väldigt berikande och väldigt, väldigt meningsfullt. Så. Och den tredje, tyvärr då, han som bodde hos oss, han har ju haft en jättesvår asylprocess i Sverige, kommit hit men blev inte trodd, så han har ju då lämnat Sverige och dragit till ett annat land och återigen då blivit flykting och återigen satt sig i en gummibåt mellan Frankrike och England och överlevt över Engelska kanalen. Så. Ja, men lite sådär. Sen går man igång lite, jag vet inte om du har följt mycket. Det finns en stor artist som heter E-Type i Sverige. Han är ju tillsammans med en kvinna där som det var väldigt mycket nyheter om, för att hon var familjehem också. Och tyvärr så fick hon lämna tillbaka en av sina familjehemsplacerade barn. Och när hon då blir placerad tillbaka till sina biologiska föräldrar så kan ju då de biologiska föräldrarna kanske inte hantera det så bra, utan det slutar med att flickan dör. Så det har varit ganska mycket i media för kanske 1,5 år sedan om henne. Och det där tar ju tag liksom, att när barn far illa, det här är ju liksom, handlar ju om en svensk flicka, svensk barn som far illa, hon är familjehemsplacerad, men av olika anledningar så bedömer socialtjänsten att hon ska tillbaka till sin ursprungsfamilj, till sina biologiska föräldrar, och det förekommer ju mycket misshandel och mycket droger och kanske kriminalitet och alltihop, och det slutar ju inte alls bra, så hon dör ju av en överdos. Och mycket misshandel syns väl också. Jag är inte så jätteinsatt med det där. Och Sverige, vi är ett av världens kanske mest utvecklade länder. Och så händer det här. Hallå, det får ju inte hända. Barn som far illa, liksom, det är inte bra. Det är inte. Vi behöver bli bättre. Och då är det naturligt sätt kanske att vara familjehem faktiskt. Till en utsatta ungdomar som av olika anledningar kanske inte kan bo hemma hos sina föräldrar. Eller att man har kommit hit som ensamkommande då, där man inte har mamma och pappa. Mamma och pappa finns inte. De kanske är döda. Man kanske inte vet var de är. Och då vara med att skapa ett hem för dem, eller öppna dörren åt den här målgruppen, är ju fantastiskt. Och en självklarhet, tänker jag. Så om man går in och pratar liksom om våran tro som vi har gemensamt här, så är det ju mycket liksom att man ska hjälpa den flyktingen, man ska hjälpa den utsatte. Har inte någon en tröja, så ska man ge en mantel eller en tröja till personen. Så det är så självklart, och det här är ju det stora, tänker jag. Och det är det som ger meningen för livet, att jag är här i ett större syfte och för att hjälpa andra människor. Så. Ja. Jag blev lite berörd där när berörd. Vi pratade om familjehem och barn, och sen även svensk barn behöver familjehem. Men tänk om man har kommit från ett annat land också, ensam. Och det är så fantastiskt att ni har valt att ta in främlingar i ett hem och som en del av familjen. Inte bara inneboende, men som en del av familjen.
Det är väldigt Ja, starkt. det är ju det är det bästa vi har gjort. Så, jag skulle gärna vilja ha fler. Och det går ju lite i perioder. Just nu så kanske våra egna barn, vi har ju 2 barn som bor hemma fortfarande. De kanske behöver ha lite mer luft under vingarna. Men det är ju fantastiskt givande att få vara med och hjälpa en människa. För det är ju också, om man tänker på integration, så är ju integration ett jättestort ord. Aha, Spontant kanske man tänker integration handlar om nysvenska, språk, lära känna den svenska kulturen och så vidare. Ja. Men integration är ju också att förebygga all utanförskap. Och utanförskap kan du ha av olika anledningar. Du kan ha utanförskap för att du kanske lever i ett missbruk. Du kan ha utanförskap för att du har psykisk ohälsa. Du är utanförskap för att du kanske lever i ofrivillig ensamhet. Inte bara liksom att du kanske inte hittat en livspartner, utan att du är ensam för att du inte har så starka familjeband till exempel. Att du är ensam på många sätt. Och att få vara med och göra motsatsen för det och jobba med att få människor komma in i alltså jobba med innanförskapet är ju så mycket roligare och så mycket mer meningsfullt. Ja. Tidningarna skriver väldigt mycket om det här utanförskapet och det funkar inte, det är dåligt och det här händer. Ja men hallå, kom igen nu, jobba på innanförskapet. Ta fram goda exempel på innanförskap. Ge reklam för att innanförskapet är superviktigt. Ja. Så. Och återigen då familjekompis då, vi kan ju göra lite reklam här då. Ja, det här absolut. är en av vår broschyr då, familjekompis. Det här är ett sätt att få vara med att jobba på innanförskapet. Så att mer människor kan känna en del i samhället. Ja. Så. Men generellt så är ju integration är ju ett jättestort ord. Och integration är ju att integrera folk i samhället. Och du kan ju känna det utanför samhället av så många olika sätt. Som jag nämnde innan, allt från missbruk, psykisk ohälsa, ensamhet och så vidare. Att få vara med och dra människor in är ju en väldigt viktig del. Så. Och det som är intressant, för oftast när vi tänker integration, vi tänker att de som kommer in kommer förändras och de som är där kommer fortsätta som de alltid har gjort. Men båda två kommer förändras. Ja. Och jag tänker med familjekompis, att det är säkert jättebetydelsefullt för ni svenskar. Men familjer och folk som tar emot dem kommer få jättemycket. Bara för att de har tagit in någon. Och inte bara lära sig kanske personens språk, men man kan få så mycket tillbaka. Precis. Och det här att hjälpa till. Alltså vi har ju problem i Sverige. Inte för att sticka under stolen, men det är ju så att integrationen skulle kunna fungera bättre. Och vi kan göra mer. Och vi borde göra mycket, mycket mer. Och om man tänker just arbetsmarknadsfrågorna till exempel. Det är ju många kanske nysvenskar som har svårt att komma in på arbetsmarknaden. Det kan bero av olika anledningar. Att man kanske inte riktigt kan svenska. Man kanske inte har kanske kontakter. För vi tror i Sverige att det funkar. Liksom. Man skickar in sin CV och sen ser man den CVn då, chefen, och så det man kallar till intervju och så får man jobbet. Det funkar kanske så i en del fall. Men i de flesta fall så är det ju också genom kontakter. Vi vill nog inte tro att det är så. Men det är ju så, för det är ju genom kontakter. Så man känner någon som känner någon som känner någon som kanske har någon företag eller som har någon connection någonstans. Och då genom det. Det var ju så jag fick jobbet på socialtjänsten. Att det var en som jag kände innan som ringde. Johan ringde mig och frågade, kan inte du vilja jobba med HVB? Kan inte du vara med? Ja, absolut, så jag. Och det är ju connections. Och när då en ny svensk familj kommer till Sverige, då har man ju inte det nätverket. Så integration handlar ju om båda delarna. När man kommer som ny till Sverige, då är det givetvis man ska försöka lära sig svenska, man ska försöka lära sig förstå hur det svenska samhället funkar och så vidare. Absolut. Men det behöver den andra sidan också. Integration sker inte om inte vi hjälper till. Ja, så. Det behövs båda delarna. Så. För de behöver ju ett nätverk. Dels att bli vänner, ett nätverk att kunna liksom bolla tankar och idéer och umgås, öva sin svenska. Men också kanske ett nätverk för att just någon känner någon som känner någon som känner någon som kanske kan få in någon på ett företag. Och att du får ett jobb. Så. Ja. Så om någon
Nej, jag säger först så här, det har varit så spännande att lyssna. Vi kanske behöver gå vidare nu. Jag har fått lite smulor här. Ja, det har jag säkert också. Jag har inte kommit så jag får testa på mitt wienerbröd här om en stund. Ja, precis. Man har så mycket att säga, precis. Man glömmer att äta. Ja, innan vinbröd här jag tar. Hur som helst, tack så jättemycket Anna att jag satt och pratade. Det var väldigt spännande att få höra lite mer om allt som du upplevt och det som du håller på med nu. Tack, det var väldigt roligt Jackie, säger jag också. Att du bjöd in mig till detta. Så. Och jag ser fram emot till ett gott samarbete också. Absolut, precis. Ja, men jag tror att våra vägar kan mötas ännu mer i ditt projekt som du driver och även det som jag jobbar med. Så. Det är ju fantastiskt att vara med och göra skillnad för en människa. Mm. Man kan inte rädda hela världen, men för en människa så kan man vara med och göra en stor skillnad genom att man skapar de här mötena, vågar hälsa på någon som man kanske inte brukar, signa upp sig för familjehem, vara med i studiecirkeln som kommer fram mot hösten här i att förstå mer om det mångkulturella samhället och kulturmöten över gränser. Precis. För världen ser ju annorlunda ut och önskvärt är ju givetvis att det ska bli fred på jorden överallt. Men, och det hoppas vi givetvis på. Men det är ju lite svårt att se det faktiskt. Så människor kommer ju fortsätta att fly. Så. Och en annan sak som hände här bara för några veckor sedan. Det var ju en stor flyktingbåt som sjönk i Medelhavet. Kanske med över 500 människor som dog. Där då folk riskerar sina liv. Att sätta sig på en ganska taskig båt som kanske knappt fungerar och det är givetvis överfull med alldeles för många människor på och ändå ta den risken till kanske då friheten till ett asylsökande i Europa till en bättre framtid. Så den sjönk och många människor dog ju givetvis. Samtidigt parallellt med detta då så är det liksom några rika från västvärlden som får för sig att man ska gå ner och undersöka Titanic som ligger på flera tusen meters djup. Väldigt tragiskt givetvis att den liksom exploderar eller vad det nu som imploderar. Vad som hände liksom. Och det var kanske 5-6 personer, 7 personer eller någonting på den. Och det blir jättestort om detta. Kontra då liksom människor som flyr för sina liv, som flyr från krig och terror, sätter sig på en båt som knappt fungerar och tyvärr då sjunker i Medelhavet. Så. Och när de väl kommer åt till Europa. Vi måste hjälpa till. För tyvärr så är det ju krig i världen. Vi har ett krig i Europa. Ja. Och vi också har en ny svenska flyktingar som har kommit hit från Europa och från andra länder. Eller inte andra kontinenter kanske. Och alla skulle behöva hjälp för att få komma in i svensk kultur. Även om de tänker flytta tillbaka sen. Att vara här, det är ett nytt land, nya upplevelser. Och om man har kommit från krig, då det kan vara att man inte mår så bra. Precis, många drabbas ju av trauma. Eller har ju trauma med sig och en del får ju PTSD. Så det är ju också någonting som man jobbar väldigt mycket på. Det gör ju det med mitt jobb. Och det är ju också väldigt meningsfullt. Så. Och det påverkar mycket. Absolut, och det påverkar ju också kanske då inlärningen av svenska och din kapacitet, din koncentration och allt det här. Och där behöver ju vi kanske en förståelse till också. Det är inte bara att tuta och köra att lära sig ett språk. När jag och Martin flyttade till Turkiet, vi flydde ju inte från krig. Utan vi flyttade ju dit för att vi ville och för att det var lite spännande och vi upplevde att vi skulle göra detta. De som kommer hit har ju en helt annan agenda. De har flytt från terror, de har flytt från krig, de har sett massa elände, de har varit med om inhumana saker. Liksom. De kanske har blivit utnyttjade sexuellt, de har blivit misshandlade, slagna, allt möjligt. Så. Och det är klart när de kommer hit och kanske när de landar in så har de ju med sig det här. Och det är ju någonting som man får bära med sig hela livet faktiskt. Sen blir det ju mindre smärtsamt desto mer tiden går och utifrån hur man behandlar detta eller så. Och det känner man ju igen själv också genom min kaotiska uppväxt. Så finns det fortfarande saker i livet som jag upplever kanske lite jobbigt eller som är jobbigt. Men sen kan jag ganska snabbt liksom avreglera mig att komma ner. Nej, men just det är lugnt och skönt nu. Det är lugnt och skönt.
Så. Men man får leva med de här krigserfarna och terror och tortyr. Ja. Det bär man med sig hela livet, men det blir bättre. Så. Om vi hjälps åt så kan vi... Ja. Det kan bli något spännande. Tack så mycket, Hanna. Tack själv, Jackie. Hoppas du har en fortsatt fantastisk födelsedag. Ja, det ska jag nog absolut ha. Jag började ju fira igår här med Amir och Asef och familjen. Och idag blir det lite matmarknad med kulturmöten förstås. Testa olika mat nere i Jönköping. Ja, och lite mer kanske fest på lördag. Så, ja. Det blir bra. Tack så mycket. Tack, Jackie.